Jo, LIKA står för ledning, infrastruktur, kompetens och användning. Men ursprungligen så är det ett regeringsuppdrag till SKL att ta fram ett ramverk för både utvärdering och utveckling av skolans digitalisering. Och uppdraget kom faktiskt från Näringsdepartementet och inte Utbildningsdepartementet. Men det har initierats på andra håll. Magnus kommer återkomma till det lite i slutet på min lilla presentation. Och från Västerbottens sida så har länet varit med som en pilotkommun. För man ville ha ett övergripande länsperspektiv också. Så när projektet drog igång förra hösten så var jag en av delprojektledarna. Och nu när jag har gått in i en mer utvecklings- och förvaltningsfas så sitter jag med i styrgruppen under 2014 och kommer troligen göra under 2015 också. LIKA finns på lika.skl.se och i princip kan man gå dit och kort och snabbt läsa sig till vad som behövs göras för att man ska kunna delta. Här står det lite grann var LIKA är. Det står vilka som har varit med i utvecklingen och vilka som är i styrgruppen. Vem man ska kontakta. På Använd LIKA finns det lite granna beskrivningar vad verktyget gör. Jag ska prata lite mer om det alldeles strax. Hur man skapar ett användarkonto, att man bör ha en kommunansvarig och hur man får en kommunansvarig. Så att de detaljerna kommer jag inte tråka med just nu, utan de kan man väldigt lätt läsa sig till om man är intresserad av det. Men när man har fått ett konto så loggar man in och startar en likavärdering. Och vem vänder sig likaverktyget till? Det här webbaserade självutvärderingsverktyget är till för rektorer. Och när rektorn jobbar med verktyget så gäller det just den specifika rektorns ansvarsområde. Vad den rektorn är rektor över helt enkelt. Och man kan då välja att köra det här precis som det beskrivet här, men det finns en del tilläggsmaterial. Bland annat kan man genomföra en workshop som är på mindre än en timme där man på ett ganska roligt och kreativt sätt fångar upp personalens idéer och tankar och funderingar. Och det kan man göra via oss eller man kan få bara materialet av oss och göra själva. Till exempel har grundskolan i Skellefteå påbörjat det här och gjort det med rätt många skolor. Men man kan också göra det bara utifrån rektorsperspektiv, vilket egentligen inte bara blir rektorsperspektiv, för resultatet av det här blir ett papper som är väldigt konkret och kan användas både som det är som en handlingsplan men också som ett verktyg för att kommunicera både uppåt och neråt och sidledes i organisationen och också mellan olika yrkesgrupper. Jag har redan gjort en liten försöksgrej här, så att jag ska visa lite grann hur det ser ut. Så när jag startar en lika värdering så hamnar jag här egentligen först. Och vad är det man gör som rektor? Man svarar på ett antal indikatorer som det kallas. Och bakgrunden av indikatorerna är ju ett antal internationella undersökningar, några nationella rapporter. Där man ser att de här indikatorerna har en relevans, för de verkar vara ganska starka på platser och skolor där man har en hög grad av genomförande och hjälp av den digitalisering man har genomfört. Och det är UNESCO, EU, en till internationell organisation som jag inte kommer ihåg just nu. OECD, japp. Och så sen är det nationellt så bland annat en genomlysning av Jan Hylén och det är en par andra också som jag inte exakt kommer ihåg vilka det är som ligger lite grann som bakgrund. Plus ett utvecklingsarbete som Lidingö kommun och Lunds kommun har genomfört. Svaren man har välja på är ej planerad, planerad, påbörjad, nästan där uppnådd. Och det kan vara lite tricky när det gäller vissa hur en del av de här indikatorerna är formulerade. Men vi har faktiskt inte fått så hemskt mycket från pilotkommunen att det ska vara något problem, utan man förstår rätt lätt att omvandla det här till den aktuella indikatorn.
Så på ledning finns ett antal indikatorer man fyller i. Så när man är klar med det så hamnar man på infrastruktur. Till exempel samtliga lärare har egen bärbar dator. Vilket kanske var aktuellt för ett år sedan. Nu kanske jag ska ta en egen bärbar enhet, vad vet jag. Och kompetens fyller man i. Det kan vara till exempel att man har kunskaper, informationssökning och källkritik. Att läraren har det. Och så vidare. Användning är... Lärarna använder dator eller surfplatta dagligen i arbete. Eller vad man att man använder någonting för att kommunicera eller sociala medier och så vidare. Det finns ingenstans någon pekpinne hur en enskild lärare eller enskild skola ska arbeta pedagogiskt. För det anser man i det här projektet att det är ju proffsen som ska sköta det, vill säga lärarna och skolorna själva. De har nog bäst koll på hur på både inlärning och utlärning fungerar. Däremot så är alltså de indikatorer som verkar ligga väldigt högt i de skolor där man då i de här undersökningarna anser att det fungerar. Den här tar allt ifrån 20-30 minuter till en par timmar att fylla i. Och man har möjlighet att stanna av arbetet och gå rådfråga någon kollega ifall det är någon fråga man fastnar på. Och när man har gjort den här så får man omgående en analys. Och den första analysen man får, det är ett litet spindeldiagram där man ser i procent hur mycket man har uppnått utifrån den högst värderade svaret, så att säga. Och i min lilla test som jag gjorde på min fiktiva skola så ligger jag alltså rätt dåligt till på kompetens och ledning om man ska värdera det bra och dåligt. Och lite bättre då infrastruktur och användning. Och det här är ju alltså ett självskattningsinstrument som beroende på att det är lite löst hållet inte kanske har något direkt jämförelsevärde skola och skola emellan. Men i ett större perspektiv så kan det vara intressant att se. Till exempel om alla skolor i en kommun eller ett område har väldigt lågt på någonting så kan det vara ett tecken på att det är någonting som man kanske vill fokusera och börja jobba med. Man får helt enkelt lite stöd att ja, men här ser det ut som att vi skulle kunna göra rätt mycket gott på rätt kort tid och så vidare. Sen om jag bläddrar ner så får jag en ytterligare en sammanställning. Där jag ser lite bilder över hur jag har svarat. Och steg ett, steg två, steg tre. Det är egentligen att varje enskild fråga är också har en viss prioritering. Att steg tre frågor till exempel. De har större signifikans för skolans lyckande eller resultat än steg 1. Men steg 1 har ändå en viss tydlig påverkan. Och då ser jag till exempel att här har jag ingenting som är genomfört, men jag har påbörjat 3 stycken av de indikatorer som finns. Fortsätter jag bläddra ner så får jag en sammanställning. Men nu sa jag fel, det är steg 1 som är det viktiga, ursäkta, och steg 3 som är minst viktiga. Och då börjar jag med de viktigaste punkterna och de där jag faktiskt har svarat i det här sammanhanget sämst. Så viktigaste punkten, ej planerad, kommer högst upp. Då är det i det här det som står överst är fråga 6 på ledning. Som är ej planerad. Och då finns det ett förslag på en aktivitet. Jag kan till exempel göra det här eller det här. Och då kan jag läsa det här. Men vad jag också kan göra det är att jag helt enkelt spara ner det här. Och då blir det en Excel-fil med flera flikar. Där jag kan dela upp det. Det kommer till extra kolumner för vem ska genomföra saken och när. Så man får en väldigt bra start på sin handlingsplan. Och även om jag ser att det här är ganska hårt prioriterat. Jag tror det är ett 70-tal indikatorer sammanlagt. Så blir det ändå rätt många i min handlingsplan. Jag tror det är 20-30 stycken som jag har i min handlingsplan. Och då är en tanke med de här, antingen en workshop eller en enkät som baserar sig på Jan Hyléns 4 i balans och på enkätfrågor som ett företag i Holland har tagit fram. Att man gör antingen den ena eller andra, antingen workshopen eller enkäten eller båda delarna. Och de svaren jämför man med handlingsplanen och kan då plocka ut några få punkter att jobba med till nästa gång. För vi tror att göra det här återkommande är vägen att gå.
Och vi tror att man ska göra det ofta. Minst en gång per termin. Och jag skulle ju gärna säga en gång i månaden faktiskt. Men jag vet ju hur det är. Jag har ju själv jobbat som lärare. Att det skulle aldrig hinnas med. Men varför vill man göra ofta? Jo, många av de här punkterna är sådana som man kan sätta igång och göra nu på en gång. Och det är de man egentligen som är viktiga att följa upp nästa gång. Så att man ser väldigt kort att det händer någonting redan nu. Vi har haft vår workshop. Rektorn har gjort det här verktyget. Och nästa vecka så händer det saker. Och när man gör det här nästa gång, ja, men då är man klar med det. Och då kan man säga, men har det blivit bättre? Tycker vi att det är 7 istället för 6 i vår egen mentala bedömning? Sen har man givetvis saker som är på lång sikt, som att kanske förändra organisationsstruktur eller strategier och sånt här. Så att det blir parallellt, man jobbar på kort sikt, att få en omedelbar verkan. Men verktyget är väldigt konkret och man får väldigt konkreta förslag som man då kan hissa eller dissa eller göra om. Och i och med att man får ut ett Excel-ark så kan man ju egentligen använda det på det sätt man själv tycker är bra. Om vi tittar på sammanställningar här. Ska vi se här. Så ser vi nu att det har gjorts 327 lika utvärderingar i landet hittills. Och det är rätt fort eftersom det här blev klart i augusti, slutet på augusti. Slutet på augusti blev det verktyget officiellt. Och i Skellefteå har man alltså gjort 24 stycken. Och det är väl mest på grundskolan, men Andersorpsskolan har också gjort det. Och vad man kan göra då lite klurigt om man vill, det är att man kryssar i. Och då kan man se Skellefteå i en viss färg förhållande till nationellt. Man kan även titta hur det ser ut på specifika skolor. Och som jag säger så är det här, det är ju en lite grann magkänsla utvärdering, så att man kan ju också fundera på, är det verkligen så här? Eller vad beror på att jag har svarat så istället för så? Det kanske är hur jag har uppfattat det. Och det i sig kan ju vara en väldigt viktig indikator på vad jag faktiskt bör göra. Det kan ju vara en ren informationsfråga faktiskt. Men det här verktyget tillsammans med de indikationer man får. Får man svar från alla skolor i kommunen att det trådlösa nätet inte håller? Eller att någonting alltid går sönder? Eller att någonting alltid funkar väldigt bra? Så det är ju jättebra kommunikationsunderlag mellan rektorer. Från rektor till skolchef på tjänstemannanivå, politisk nivå. Och även mellan rektor och personal. Och mellan yrkesgrupper, till exempel med IT-pedagoger, IT-tekniker, leverantörer till och med faktiskt. Så det är det hela. Väldigt kortfattat.